Hej mina framgångsvänner och välkommen till Framgångsfredag. Framgångsfredag, idag ska vi prata lite grann om mobiltelefoni och dess användning och hur mina tankar och saker är kring det. Och jag är förvånansvärd, jag är ledsen, jag är oroad! Jag är oroad över utvecklingen med alla sociala medier och mobilanvändandet. Och det här var veckan i onsdags, idag är det ju framgångsfredag, men i onsdags släpptes avsnitt med Anders Hansen. Där man får höra om, han pratar om skärmhjärnan och hur den påverkar oss och allting. Och det här är någonting som jag tänker på varje dag. Därför kände jag också att nej, men jag måste prata om det här i framgångsfredag. Och jag har ju träffat många hjärnforskare, Katarina Gorsbitz och Anders Hansen och gängen som har pratat om hur mycket mobilen påverkar en och hur negativt den influerar på en. Alltså att man kommer ha ett väldigt mycket olyckligare liv om man sitter fast i mobiltelefonen i den här tiden. Man har sett studier på att de som är inne i mobiltelefonen mer, de är mycket mer deprimerade och drabbas av psykisk ohälsa. Så att det där är någonting värt att tänka på. Jag blev väldigt fascinerad över när jag pratade med Anders Hansen och han berättade om att Bill Gates, en av världens rikaste människor, grundare av Microsoft. Alltså han har liksom uppfunnit typ det digitala, uppfunnit datorn, alltså Microsoft som är liksom urmoden till allting. Att han satte sina barn vid 12 års åldern, då fick de sin första telefon. Så det tyder lite grann på också de högsta cheferna på Facebook, det har varit Instagram. De har ju gått ut nu efteråt när de slutat på sina jobb och sagt att jag vet inte vad jag har gjort. Han som uppfann den här scrollen i flödet, att du kan scrolla för alltid. Du kan bara fortsätta scrolla. De byggde den här algoritmen att när du är inne på Facebook eller någonting, så du kan bara fortsätta scrolla. Det tar liksom aldrig slut. Han undrar ju så här, vad är det för monster som jag har skapat? Och det är ju så att mobiltelefonen, man dras till den här tiden. Jag vet själv vilka problem jag haft med den. Att har jag mobilen framför mig? Nej, jag tar upp den. Det blir att jag har svårt att koncentrera mig. När jag för en sommar sedan när jag skulle skriva på boken, så det är helt omöjligt att ha mobilen när jag står och skriver vid datorn. För att rätt med så har jag den uppe och jag bara, vad är det som händer? Jag bestämmer mig själv för att ta absolut inte upp mobiltelefon. Nu är det tokfokus. Och sen så här, rätt för det. Och nu är det så här FaceTime, FaceGrejs öppning också. Så bara, man vill bara ta upp den och öppnas automatiskt. Du slipper ta det här beslutet att du ska slå in koden här. Det är så himla, himla svårt. Och det påverkar oss negativt, vi tappar fokus. Andra undersökningar visar att ta upp till 15-25 minuter om du jobbar med någonting. Du sitter och skriver och sen blir störd. Och den här mobiltelefonen, den stör hela tiden. Jag brukar jämföra med en skrikande bebis. Alltså att har man en bebis inne i ett rum, eller inte en skrikande, har man en bebis inne i ett rum, så kommer alla i det där rummet, vare sig man vill eller inte, ha lite fokus på den där bebisen. Lite grann så är det med mobiltelefonen också. Att har man den framför sig, även om den ligger upp och ner, så har man lite fokus på den hela tiden. Och bara att man tänker tanken på att man inte ska använda mobilen tar bandkapacitet i hjärnan. Man har också sett på undersökningar att, man har haft tre klasser. En som hade mobiltelefonen framför sig, upp och nervänd. Alla skrev prov. En som hade mobiltelefonen i jackan. En som hade mobiltelefonen utanför. Alltså tre olika klasser. De som fick bäst betyg var de som hade mobiltelefonen utanför klassrummet. Alltså skrev bäst på det här provet. För att den var som ett störningsmoment konstant hela tiden. Ida, min fru, hon gjorde en undersökning på sin Instagram. Och det var så här sinnes. Det var, jag kommer inte ihåg exakt, det kan varit 12% som använder mobilen över 7 timmar per dag. Alltså det är fruktansvärt. De flesta ligger runt 3-4 timmar. Vilket är också jättemycket. Tänk om man la 3-4 timmar på att träna eller 3-4 timmar på att göra någonting. Men nu sitter man 3-4 timmar inne på sociala medier. Som i alla fall jag känner att när jag scrollar i det så här, så visst jag likar grejer, jag skriver kommentarer, men det är ganska få gånger jag skrattar. Det är få gånger jag mår bra av det. Jag sitter med så här död nästan. Så att det där är någonting som jag är oroad över. Jag är oroad för min egen del, att jag tappar fokus, att jag tappar en del av livet. Att jag kan sitta med mobilen istället för att hänga med Ida. Att jag kan ta upp den på en middag, fast jag ska fokusera på mina vänner. Det är sånt jag måste jobba med och sånt alla måste jobba med. Och jag kan också störa mig på folk som gör det. Att när man väl står och pratar med någon och rätt för det så kommer den jävla mobilen upp hela tiden. Vad är det då man kan göra? Saker som jag har tänkt på, det är att jag vill ligga under 2 timmar. Skärmtid per dag. Det är ju bara, har du en iPhone eller något, det bara klickar in 2 timmar skärmtid per dag. Där vill jag ligga på, jag ligger idag på 2:30 kanske, snittar jag på.
Vilket jag tycker att det är för högt. Jag tycker 2 timmar är mycket ändå. Men 2 timmar per dag ska jag inte ligga på. Det är ett mål jag har. Det också ska göra att jag ska inte ha mobilen i sovrummet. För att ljuset som kommer ut, egentligen ljuset överallt, även lampor och tv-apparater också. Men det här blåa ljuset, det blir så centrerat. Stimulerar melatoninen, vilket gör att man får väldigt svårt att sova. Och när man får melatonin, det är det som gör, alltså när solen går ner och det blir mörkt, då blir kroppen trött och man får den här melatoninhormonet, vilket gör att man sover. Bort med mobilen, under 2 timmar per dag. Jag hörde en bra grej som jag inte har börjat med, men det är att man, när man kommer in så lägger man telefonen i någon typ av låda i hallen och sen har man den där hela kvällen. Ett annat tips jag fick av en annan person var att efter 8 så stänger man av det. Man ska inte vara vid någon typ av data eller tv 2 timmar innan man ska sova. Så det där är några av de sakerna. Vad fan, Anders Hansen sa en till grej. Han sa så här: har den på svartvit. Man kan tydligen ladda ner en app så att man kan ha en svartvit skärm. Det där var någonting så här nytt som inte jag heller har testat. Den tycker jag var spännande. För att då blir allting så mycket tråkigare. Det finns också en app som heter Moment. Där man kan följa exakt specifikt vad man gör och få varningar och pushnotiser och sådana grejer. Just det. Pushnotiser. Stäng av pushnotiserna. Stäng av ringsignalen. Jag har vibrator på, men jag funderar på att stänga av den också faktiskt. För att det vibrerar ju lite grann då och då. Men stäng av allting som stör en. Så att man inte behöver liksom lägga 15-20 minuter och komma tillbaka till samma så här, specifika fokus hela tiden. Så att det där var några av de sakerna och några tankar jag har med mobiltelefonin. Var varsam med användningen. Jag har även funderat på att eventuellt skaffa en knapptelefon. Kan inte ni skriva nedanför hur er mobilanvändning ser ut? Hur ni tänker kring de här frågorna? Jag bara häromdagen, jag var ute och käkade, så såg jag en pappa sitta med sina 2 barn. Då hade de på sig hörlurar, så hade de varsin iPad framför. Och så satt de där. Och det känns ju inte helt 100 att nu för tiden, för att få tyst på sina barn, så ska de sitta en timme med en iPad framför med hörlurar där de sitter och spelar. Alltså det känns inte bra. Man måste ju vara mer social. Jag förstår ju att det enkla sättet att få tyst på barnen, men det är inte det bra sättet. Kan inte ni skriva nedanför hur ni tänker kring de här grejerna? Vilka utmaningar? Vad är de största sakerna? Hur ni löser dem? Har ni några tips till mig? Har ni några tips till några andra? Hur länge surfar ni? Vad har ni för skärmtid varje dag? Skriv jättegärna det nedanför. Jag är extremt intresserad av den här frågan och jag tror att väldigt många är det också. Så vad har ni för skärmtid? Har ni några tips och råd? Vad är de största problemen med det här för er? Vad är de största liksom, utmaningssituationerna? Är det något ni har dåligt samvete över? Skriv det nedanför. Prenumerera jättegärna på kanalen. Tryck tumme upp. Ha det fantastiskt bra. Ciao! Jo, jag är. Jag är betvivlad. Jag är betvivlad, inte rätt. Fan, jag söker. Jag är förvånad. Jag är ledsen. Jag är oroad.